Det är många som, svenskar som säger här att nu börjar OS. Och där börjar målskyttet. Det är Chris Chilios. Den här gången får han pucken innanför stolpen. Och då är Tommy Salo tydligen totalt skymd, för han gör inte en rörelse. Det bara smäller bakom honom. Chris Chilios, 1-0 till USA. Han ser ingenting. Han rycker till när pucken kommer någon meter ifrån honom. Pucken går ju alldeles för enkelt upp från Kachuk till Chilios. Och vi har mycket folk över på den sidan. Ingen är rätt framme och stöter. Det var lite slarvigt. Han bäddar för det själv lite grann, Salo. När han spelar ner pucken i hörnan från början. Kachuk, Chilios. 1-0. Till USA. Alfredsson igen. Forsberg, Alfredsson. Så ja, fräckt det... spelat av Forsberg. Alla tror att han ska gå runt kassen. Istället lämnar han tillbaka pucken. Och Alfredsson har alldeles öppet där. För Richter är under förflyttning. Ja, alla inklusive jag trodde att Peter Forsberg skulle gå runt buren. Han släppte den väldigt, väldigt tätt in till första stolpen. Alfredsson tvekar inte. Utan han bara smackar på. Han har ett mycket snabbt skott. Vi ser här att de fick vända sig om amerikanerna. Och då är de körda. Daniel Alfredsson, första svenske målskytt i den här hockeyturneringen. Och det är förstås Peter Forsberg som spelar fram. Titta, det är rätt roligt att se. Mike Richter står och tittar åt andra hållet och undrar vad är Forsberg nu på pucken någonstans då? Daniel Alfredsson. Se upp här, Grän. Ja, det är farligt fortfarande. Salo ur målet och då sitter pucken där. Moderno. Mike Moderno. 2-1. Väldigt röra i det svenska försvaret. Och det gick bara 24 sekunder efter Sveriges 1-1 mål. Ja, det var helröra. Det kunde lika gärna blivit ett mål alldeles innan. Och då hade vi lite tur att det inte blev det. Det var lite oreda i det svenska anfallet. Det var en hopsnickad kedja med Sundin, Renberg och Alfredsson som inte fick ordning på positionerna. Han går i pucken upp från Gurén och det ser han att Salo är borta. Och då nyper han bara till direkt. Mike Moderno. Pricksäkert. 2-1 till USA. Brian Leach, bra fart. Leclerc har han med sig där borta, ja. John Leclerc. Jag var nästan beredd att sätta 3-1 i protokollet, men det blev det inte. Istället svensk kontring. Där då. Ja! Ja då. Härligt mål. Patrik Kjellberg. Han kan göra mål även på hög internationell nivå, inte bara elitserien. 2-2 istället för 3-1. Ja, det är hockey. Det är så roligast. Amerikanerna var ju, som sagt, Leclerc hade ju öppen kassa. Jag förstår inte hur vi klarar den pucken. Och sen en snabb kontring, 2-1. Renberg släpper den väldigt snabbt över till Kjellberg. Som i hela den här säsongen. Här ser vi först Leach som kommer djupt ner. Leclerc. Och så tappar de folk där nere. Och snabb kontring. Där kom den här spelvändningen. Kalle Johansson pratade lite om det. Renberg fram och släpper den tidigt till Kjellberg som skjuter direkt. Och det har han gjort hela säsongen här med elitserien. Det har väl inte amerikanerna sett kanske. Nej. Forsberg. Ja, han kommer fram. Och hittar Alfredsson. Och Alfredsson hittar målet igen. Ja, Forsberg. Det såg ut som man inte hade en chans att vinna den här pucken. Och framförallt inte komma förbi motståndaren. Men han tog både pucken och gled ifrån. Och så slår han den andra målgivande passningen till Daniel Alfredsson. Och det är 3-2 till Sverige. Ja, det är lysande av Forsberg. Han spelar hela tiden på att han vet att han ska få upp för ryggen. Smiter undan och släpper kvickt. Det är en snabb pass. Står på en amerikansk risk. Och det är bra jobbat Alfredsson också. Den här nummer 5 Schneider trampar och vi skulle trycka in Forsberg i sargen. Men Peter var starkare. Vilket härligt målsinne han har, Daniel Alfredsson. Han är inte tredje man. Mats Sundin. Han skulle naturligtvis göra ett mål till slut. Och som han gör det, när han får chansen. Och passningen av Mikael Andersson är ju suverän. Ja, nu ruggar de där lägena. Vi har sett precis den typen av mål från Sundin. Han har, så lång han är så har ju pucken väldigt nära skridskorna. Så blir det en lång dragning och målvakten vet inte vad han ska göra. Micke Andersson gör det här väldigt, väldigt bra också. Han väntar och väntar. Och amerikanerna har ju tappat folk som inte kommer riktigt rätt när de har varit uppe i anfallet. Vi ser vad nära skridskorna han har klubbladet. Undrar om man har en klubba som har 90 graders vinkel där nere.
Ja, det är underbart att se den där sista dragningen som Sundin gör vid målet. Ja, kolla nu hur nära skridskorna blir klubban när han lyfter upp den sista. Tätt, tätt. Det är fantastiskt alltså, så långa han är.